Det kommer att bli en kort berättelse om Gunilla. En hjältinna som för alltid har en plats i mitt hjärta. Hon är huvudpersonen i en av de första böckerna jag läste när jag började lära mig svenska. Och kanske var det hon som inspirerade mig att fortsätta. Gunilla bor i en liten by mitt bland Sveriges vackra skogar och sjöar. Hennes hem är ett rött hus med vita knutar, precis som man föreställer sig ett klassiskt svenskt hus. Huset står på en liten kulle, omkringat av björkar och blommor som hennes mamma planterat. Gunilla delar sitt rum med sin bussiga bror Olle, som är 2 år yngre. Olle är full av energi och hittar ofta på tokigheter, som att bygga en flotte för att segla på sjön. Trots att han ibland är irriterande har Gunilla ett nära band till honom och stöttar honom oavsett vad som händer. De delar ofta sina hemligheter och planerar sina äventyr tillsammans. De bor med sina föräldrar och en massa djur. 2 katter, 3 hundar och en häst som heter Stjärna. Stjärna är en brun häst med en vit fläck på pannan som liknar en stjärna, därav namnet. Gunilla och Stjärna är oskiljaktiga. De rider tillsammans genom skogar, över ängar och ner till sjön. Gunilla älskar djuren och hjälper varje morgon till att måtta dem innan hon går till skolan. För Gunilla är djuren som en del av familjen. Hon pratar ofta med Stjärna som om hon vore en bästa vän. Och hästen verkar förstå henne på ett märkligt sätt. Hon drömmer om att en dag bygga ett stort stall där hon kan ta hand om många hästar. Byn där Gunilla bor är liten men full av liv. Här känner alla varandra och är alltid redo att hjälpa till. Grannarna träffas ofta vid lanthandeln, på byvägen eller i trädgårdarna och pratar om stort och smått. Om någon behöver hjälp med att låga ett tak eller bygga ett staket ställer bybborna upp utan att tveka. Gemenskapen är varm och stark. Barnen leker tillsammans på ängen medan de äldre sitter på bänkar och berättar historier om gamla tider. Det är en plats där alla bryr sig om varandra och där varje person är en del av den lilla gemenskapen. I skolan är Gunilla en av de bästa eleverna. Hennes favoritämnen är geometri och engelskan. Hon drömmer om att bli arkitekt i framtiden och designa vackra byggnader som harmoniserar med naturen. Hennes klasskamrater tycker att hon är lite annorlunda eftersom hon älskar att räkna och lösa matteproblem. Men Gunilla bryr sig inte om vad andra tycker. Hon vet vad hon vill och arbetar hårt för att nå sina mål. Hennes lärare säger ofta att Gunilla har en ljus framtid framför sig. Förutom det tycker hon om att lära sig språk. Hon lånar ofta engelska och norska böcker från det lilla biblioteket i byn och skriver ner nya ord hon lär sig i en anteckningsbok. På kvällarna tycker Gunilla om att sitta med sina vänner. De berättar historier, sjunger sånger och dricker varm choklad. När vintern kommer och snön täcker landskapet älskar Gunilla att åka skridskor på den frusna sjön eller promenera med Olle och hundarna. Gunilla har också börjat skriva ner sina egna berättelser i en liten skrivbok. Hennes favoritberättelse handlar om en flicka som liknar henne själv. Någon som drömmer om att resa världen runt och designa fantastiska byggnader. Men Gunilla är inte bara en drömmare. Hon är också en flicka som lever i nuet och uppskattar de små sakerna i livet. Gunilla har också ett intressant namn. Det är ett nordiskt namn som är den latiniserade formen av Gunhild. Och det kommer från fornnordiska Gunr, som betyder strid. Man kan verkligen säga att Gunilla är en modig flicka och hennes namn passar henne perfekt. Hon är en flicka som inte är rädd för att möta utmaningar eller att stå upp för sina vänner och sin familj.
Även om Gunilla bara är en karaktär från en av de första böckerna jag läste på svenska, är hon fortfarande min favorithjältinna. Hennes mod att vara sig själv, hennes intelligens och kärlek till djur och natur inspirerar mig än idag. Gunilla är och kommer alltid att vara min favorit. När jag tänker på Gunilla påminns jag om de första dagarna när jag lärde mig svenska. Om hur svårt det kändes i början och hur varje nytt ord kändes som en liten seger. Gunilla blev som en vän under den tiden. Någon som visade mig att språk inte bara handlar om ord utan om att öppna dörrar till nya världar. Kanske var det hon som inspirerade mig att lära mig svenska. Vad ska jag säga? Tack Gunilla. Och tack till dig som har lyssnat. Den här serien hjälper dig att öva på hörförståelse och lära dig fraser som du kan använda senare. I varje text finns massor av användbara uttryck. Jag tycker att det är bra att öva hörförståelse aktivt. Att hitta svenska fraser som du gillar och kan använda för att prata mer naturligt. Texten om Gunilla har många bra fraser, till exempel om drömmar, mål, vardagsaktiviteter och liknande. Jag har gjort en kort lista med de 5 mest universella fraserna för vardagssvenska från texten. Först, hjälpa till. Kan du hjälpa till med den här övningen? 2. Ställa upp utan att tveka. Det betyder att hjälpa någon direkt utan att tänka efter. Han ställer alltid upp utan att tveka när jag behöver hjälp. 3. Leva i nuet. Det betyder att fokusera på det som händer just nu och inte oroa sig för framtiden. Vi måste lära oss att leva i nuet och njuta av livet. 4. Prata om stort och smått. Att prata om både viktiga och mindre viktiga saker. Vi satt och pratade om stort och smått hela kvällen. 5. Stå upp för någon. Att försvara eller stödja någon som behöver hjälp. Hon stod upp för sin vän när han blev orättvist behandlad. Du kan gärna gå tillbaka till texten och hitta meningar med de fraserna. Jag skulle gärna vilja veta om det finns någon som har kommit fram till den här punkten. Är du kvar? Skriv gärna en kommentar med ordet Gunilla. Tack! Vi hörs i nästa avsnitt. Ha det så bra. Hej då!